Duktig. Vända. Gå runt. Gå runt. Bra. Duktig. Duktig kille. Kom. Gå runt. Nej, nej, nej. Kom, gå runt. Runt. Det var. Det var. Bra. Duktig. Bra. Lådan. Det var. Bra. Duktig. Kom. Gå runt. Bra. Duktig. Bra. Duktig. Lådan. Lådan. Bra. Duktig. Lådan. Bra. Duktig. Duktig kille. Lådan. Ja. Lådan. Titta. Bra. Lådan. Lägg på lådan. Lådan. Bra. Det var. Bra. Det var. Nej, nej, nej. Kom. Gå runt. Gå runt. Bra. Duktig. Så ja. Så ja. Kom. Det var. Det var. Titta här. Här. Kom. Gå runt. Bra. Där. Det var. Bra. Duktig. Bra. Kom. Gå runt. Duktig poj. Det var. Bra. Hej. Bra. Lådan. Bra. Duktig. Lådan. Bra. Duktig. Bra. Gå runt. Duktig. Bra. Så ja. Kom. Gå runt. Bra. Duktig. Bra. Så ja. Gå runt. Gå runt. Duktig. Bra. Duktig. Lådan. Lådan. Bra. Duktig. Lådan. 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 Bra. Det var. Det var. Bra. Bra. Duktig. Duktig. Så ja. Kom, gå runt. Gå runt. Runt. Nej, hör du? Kom. Gå runt. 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 Bra. Duktig. Bra. Så ja. Gå runt. Gå runt. Det var. Kom. Gå runt. Runt. Duktig. Så bra. Duktig. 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 Bra. Kom. Gå runt. Runt. Kom. Det var. Kom. Kom. Gå runt. Gå runt. Nej. Gå runt. Så ja. Duktig pojke. Men du, vad ska du? Lådan. Bra. Bra. Duktig. Oj, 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 oj.
bra. Kom här då. Det var. Titta. Bra. Kom här. Bra. Kom nu. Gå runt. Ja, gå runt. Duktig. Här då. Bra. Här då. Ja. Åh, vad bra! Duktig poj. Kom då. Kom in. Kom. Gå runt. Bra. Var här. Det var. Var här. Mm. Det var. Här. Det var. Kolla. Bra! Kolla. Bra! Duktig kille. Jättebra. Här. Gott. Oh my god. Ja, bra. Åh, vad bra.